du fick inte smita. Försök inte nu igen. Vad har du gjort med alla kanaler? Sluta. Stopp. Stråke, fort som fan, men slänger det. Spam. Na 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 na. Kristi! Spela fel, Kristi. Men något sånt där som går så där snabbt liksom, så det blir ännu mer. Menar du nu? Varför har du lagt den där? Du har lagt den där. Men vad har du för text där på typ bryggan så att man kan Ja, men jag har ju inte exakta texten eftersom vi inte Ta då. Hallå. Nej, jag är i studion. Jag väntar så länge på att skolan ska sluta allting. Allt kommer att ordna sig. Visst är det där skönt? Det är sån där sång. Jag filmade dig så där. Jag filmade dig så bara för att du skulle förstå vad jag menade när det ska vara så här. Förstår du? Kristi. Mm. Du är jättetråkig. Nej. Kristi. Jag vill uppmärksamhet. Här, dansa. Nej, kan du sluta vara så upptagen med det där? Kristi! And now I